Är ni redo? Mina kära FZ-are. För nu lyfter vi. Osynlig har jag visst också blivit. Dramatisk start. Tjena Jolor. Och hallå allihopa i chatten. Jag vet inte varför min kamera valde att dö precis som jag kom in. Men oroa er inte för det. Ni får lyssna på min stämma så länge. Och så fixar jag min ingång som skulle vara snygg. New camera detected, säger min dator. Okej. Snart har ni bild. Där är jag. Hej! Tjena Patrik, tjena Julia, tjena Texans, tjena Lancelot, Skeleton Face, Sebastian, Pierre, Cerberus, Lagos, Gårdsnus. Är det någon jag har missat? Chatten verkar strula lite för mig också, så jag låter den vara. Och så får ni upprepa er istället för att jag ska försöka scrolla mig fram och få ordning på det där. Är ni taggade på Starfield? Är det någon som känner jag vet inte, jag bryr mig inte så mycket om spelet, men jag är här för att hänga med Waka. Är det någon som känner jag är extremt taggad? Vad har ni för förväntningar, för förhoppningar? Jag ska avslöja att jag har spelat Starfield lite i natt, hela morgonen, hela förmiddagen och hela dagen. För att kunna producera lite YouTube-content till oss. Jag vet inte om ni har sett eller inte, men där ligger redan en video uppe där man kan se de första 20 minuterna av spelet. Och sen så har jag också slängt ihop en 12 tips, spoilerfria tips dessutom, för er som kastar er in om ni vill ha lite hjälp och idéer på traven sådär. Jag har kört 3 timmar när barnen kidnappat tvn. Jag förstår. Lancelot är taggad. Skeleton Face känner nog med att det kommer bli 5 långa dagar. Jag förstår det. Vill inte kolla, men kan inte motstå det, säger står aldrig still, såklart. Jonas är taggad. Sergeant, förköp går fet bort. Jag förstår. Vi har lite blandade åsikter här. Gregor känner Waka laddat upp med godis och läsk i mancaven. Underbart, kul att ha dig här. Varmt välkomna alla. Känner No One Lives Forever, kul att ha dig här också. Så här är det. Vi kommer att släppa flera Starfield-videos den här helgen. Och vi kommer att streama Starfield fredag, lördag och söndag kväll. Så det blir verkligen fokus den här helgen. Idag kommer vi fokusera på att skapa en karaktär, titta lite hur character creator ser ut och spela början av spelet självfallet. Sen skulle jag gärna vilja se kommentarer av er i forumet. Hur vill ni att det ska fortsätta? Vill ni se liksom ett hopp längre fram? Många påstår att spelet börjar på riktigt först när man har spelat 10 timmar, andra säger 50. Vill ni ha lite hopp i tiden en bit in, eller vill ni bara följa exakt linjärt med samma story som vi kör? Jag spelar på PC idag, Jonas, det stämmer. Tjena Uber, legenden Uber är här, underbart att ha dig här. Mina kära vänner, jag tycker att jag ska sluta snacka och kasta oss in i spelet. Vad säger ni om det? Skål och välkomna. Maxad grafik, jajamän Jonas. Allt är på ultra. Som ni ser kastas vi in direkt i spelet. Seals are good?
Oxygen's good. Just do what you did last time, and you're fine. Follow my one simple rule. Hella, what's my one simple rule? Listen to Lynn. Boss lady knows best. Exactly. Listen to me. Mining's just like any other job. Go steady, go safe, go home with a pocket full of credits at the end of the day. Yeah, totally. It's just like, I work in the Star Dock. Except with more cave-ins, lasers, and accidental dismemberment. Very helpful. Thank you. You're gonna be fine. Your first outing was solid. And, let's be honest, it ain't exactly astrophysics. That's why I keep him around. Good pep talks. Yeah, and the fact that I can pinpoint a helium deposit from 300 meters. Not untrue. A shame we won't find any down here. But the metal deposits alone should pay for our own helium. Hell, after this, we'll have enough jump fuel to bounce from one end of the settled systems to the next. Hey, more minerals, more money. And so the cycle repeats itself. Just no more unauthorized jumps in the house for room space, okay? He's just a big baby. There are worse lives. You know, most Dusties don't even make it this far. I have a good feeling about you. Group hug now or at the end of the shift? Jag vill inte prata för mycket i det här introt så att ni kan hänga med vad som händer. Vi är alltså en gruvarbetare i yttre rymden som ska hjälpa till med någon mining laser. Mina specs kan man absolut få upp. Det finns ett kommando, jag tror det är specs waka eller waka specs. Jag vet inte om vi har någon moderator som vill kasta in det. Så ska vi se om ni kan få upp det. Där har ni det, vad jag sitter och spelar på idag. Det är inte mer grådastigt för er än vad det är för mig, tror jag. Det spelet ser ut så här. Och Lagos, vilken hjälte. Jag offrar spoilers för att hänga här. Det är så fint att ha det här. Är detta Deep Rock Galactic 2? Kanske. Tjena Björn, varmt välkommen hit. Roger that. Remember, Dusty, keep your breathing steady and never take that helmet off down here. Oxygen processors don't extend this far. Vi är ju under marken. Det kommer att lysa upp sen, jag rör inte. Där har du Vigges. Om det är så att jag inte svarar ibland så är det för att jag inte vill överrösta spelet. Nu fokuserar vi och lever oss in en stund, eller vad säger ni? No. It's a laser, not a sledgehammer. Ease up. Benning, if you got paid per break, you'd be a millionaire. Let's go. Yeah, okay. What do we say, Dusty? You make your cut. It's a laser, not a sledgehammer. No exceptions. Come on, pick Vår it chef up. verkar veta vad hon vill i vart fall. What's the yield? Minimal at this point. Occasional glimmer, but it's weak. What do you think? Stay the course? No, ma'am. Juice ain't worth the squeeze. Well, okay then. Let's call this one tapped. Why don't you move over to that big vein we looked at? Yes, ma'am. Jag ska kolla en grej snabbt bara. För er skull. En inställning. Ja, men det ser ut som det ska. Jag har sett referenser till många spel. Till Mass Effect, till No Man's Sky, till... det var ett annat rymdspel jag tänkte på innan också. Det kommer nu. När vi ser det så kan vi prata om det. Dusty, you're up. Grab a cutter and mine what you can. Okej. Metal deposits are in that cavern. I'll shout out when I need you. Dags att mina. Är ni redo? Don't mind me. You think we'll be done here soon? I'm busy. I hear this is the last dig. Is there anyone else to bother? Okej, förlåt. Så man skjuter med vänster musknapp, det är ju rätt standard på den här typen av spel. För er som har spelat Fallout eller skjutit våg i Skyrim. Eller magier på den delen. Jag tycker det faktiskt ser väldigt snyggt ut. Eller vad säger ni? Går de mina människor? Vi kan väl prova. Men kanske inte nu. Kanske sen.
Hella, keep moving. Yeah, about that. Problem? Not if you consider a spike in gravity readings a problem. I don't. You don't? Spike in gravity reading, nu pratar vi. It'll read as an anomaly. That's what I was told anyway. Okay, now you're starting to freak me out. Relax. It's just another job. Come on. Hoppas att hårfärgningen går bra, storkamp. Blir det FZ rött och vitt som gäller, eller vad är det för färg det blir? I think. Yeah, everything is just... Well, Lynn, seriously, there's something really effed up about this. Where is it, Hella? Through there, I think. Okay, you're up. Something goes wrong in there, we'll come get you. Why would anything go wrong? Schysst. Would you shut up? Both of you do your jobs. Client is on his way. Om någonting går fel så kan du ju bara, så kommer vi hämta dig. Men du får gå själv. Hejdå. Okej, vi går. F för flashlight. Fint. Snyggt grafiskt. Hur ljuset speglar sig i stenen. Jag vet att det inte var vårt uppdrag att mina på vägen, men jag menar om man hittar gratis loot på vägen, då måste man ju mina loss den från väggen, eller vad säger ni, kära efterrättare? Hade ni gjort likadant eller hade ni bara gått rakt fram? Ring faktiskt. Om du dör så kommer vi hämta ditt lik, ingen fara. Eller hur Johan? Det är skitkul att ha det här ikväll förresten, Johan. Vi är ju trots allt en gruvarbetare. Vi kan ju extra knäcka nu. Vi är lite rika på vägen. Do you see anything? Ooh, shiny. Frågetecken. Inget kan väl gå fel. Dusty, snap out of it. Come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? Dags att bestämma vem vi ska spela som. Mina kära FZ-are. Vi har diskuterat lite i forumet vad det är som gäller ikväll. Är det så att vi vill se FZ komma tillbaka i form av F-star? Eller vill vi göra en Wakalorian? Eller vill vi göra någonting helt annat? Jag vet inte. Jag är lite sugen på en rymd F-star, måste jag helt ärligt säga. Men jag skulle också kunna tänka mig göra en Waka-karaktär. Hur känner ni? Alltså, antihjälten F-star, han är ju F-star, säger laget. F-star! Det är många som är taggade. Jag kommer inte ihåg vem det var som skrev F-star i forumet, men det är ju klockrent. Ska vi hitta en bra grundform då? Här får man välja liksom, detta är bara en profil om man vill ta en färdig gubbe, eller om man vill liksom välja en template som man kan bygga sin karaktär efter. Vi kan väl ta någon som känns lovande att bygga F-star på. Det där ansiktet kanske. Alltså det som är så fantastiskt med FZ, det är ju att han är ju så otroligt många hjältar i en. Är han inte det? Och så har han någon form av... Alltså jag tänker Harrison Ford-aura. Jag tänker FZ och Indiana Jones, som har ändå på något sätt rätt så mycket
gemensamt. Och han Solo också kanske. Vi bygger på denna. FZ är inte stark och inte tjock utan någonstans däremellan. Han är ju bundstark, som det heter, eller hur? Och då kan man dra runt på den här. Någonting sånt där tänker jag att han är. Vad säger ni om det? Afro med värsta spårade fan. Nu kör vi ju en riktig FZ-style här. Våran gud och våran fina vän. Min maxar en reglagen så brukar det bli bra. Ja, det brukar ju bli rätt galet då, eller hur? FZ är blek, vad jag minns. Han är väldigt blek. För många öl, men han är stark, eller hur? Wackat lite tips. Quicksave ofta. Jag vet inte om alla eller bara vissa har problem med kraschar. Jag har inte haft en enda krasch. Jag har spelat väldigt många timmar. Men jag kan ändå quicksave ofta. Skin tone har vi redan tittat på. Där tänker jag att vi går på den ljusaste, eller hur? Head shapes. Här kan man välja bland färdiga. Eller så kan man definiera sin egen. Detta kanske känns som en bra square, round, wide, thin. Jag tänker han har ju mer av ett square-ansikte. Där kanske. Hår. Det är klart att FZ behöver ha hår. Kan vi zooma ut frisyren lite? Jag tycker den är lite väl inzoomad. Det kanske inte går. Ska vi se om vi kan hitta en riktig FZ-frisyr. Här, där. Han hade ju lite sådär sprängtokigt i förra. Är han annorlunda i rymden? Jag vet inte. Det ska ju inte vara välpolerat i vart fall när det är FZ tycker jag. Utan lite vilt på något sätt. Denna hade kunnat funka men den är lite för mycket frisyr. Det ska vara mindre frisyr och mer bara det där. Detta är ju en FZ-frisyr till exempel. Eller hur? Men vi ska kolla om det finns ju en crazy vet jag på slutet. Detta kunde också vara en FZ-frisyr igen. Den är rätt bra som FZ. Den här är fin. Jag tänker lite på han Hound i Game of Thrones. Men det känns inte FZ. Jag känner ändå att den här har något tidigt 70-tal. Den här skulle också kunna vara FZ faktiskt. Men den här har ändå något FZ och vilken med denna? Nej, för Sören. Vi kör den med den riktiga detta. Vi kör denna. Jag tror på den. Den är lite rosa. Så vi får nu köra mer åt gingerröd för att FZ ska kunna få leva sitt rymdliv som han vill. Kanske den här. Detta är ändå hyfsat likt spelet, eller hur? 40 är en bra frisyr, 40 ser många 45 ser söka. Jag tänker att här har vi det. Facial hair. Visst har FZ lite skägg om jag minns rätt. Han är ju kan man säga en brusig karl. Tänker att i rymden så har han definitivt skägg för annars tycker han hjälmen är så obekväm. Jag tänker att så här kanske FZs skägg ser ut. Jag skulle egentligen vilja matcha det med hans hårfärg. En sliskig mustasch. Ja, det hade kunnat funka också, men jag vet inte. Det känns fortfarande lite för vårdat. FZ tar inte tid att liksom frisera sitt skägg så mycket, utan han låter det växa ut och sen så ibland kanske han de här lite trötta ögonen. Vad tror ni om det? Gröna ögon har FZ, minns jag. Där kanske.
buskiga ögonbryn minns jag också att han hade, inte för att det syns så mycket igenom nu, men de där känns ändå bra. Så någonting. Panna, den ser vi inte mycket av just nu. Men vi kör någonting sånt där. Näsa. Klart FZ behöver ha näsa. Den där är mer lik så som han är i Elden Ring. Jag tänker att nu, detta är ett annat universum, men jag tänker en trött rymdsmugglare. Den där har ändå någonting. Vad säger ni om 10, mina kära vänner? Nu har vi inte ens börjat titta på perks och skills och så vidare. Utan nu är det ju bara, kosmetiska, men det är nästan viktigare, eller hur? Kan vi få en rymdbarbar F-star? Ja, men det är det vi vill ha. Är det inte lite lik Chuck Norris? Chuck Norris har ju försökt härma FZ. Chuck Norris vill vara lika cool som FZ, eller hur? Ja, han ska ha tagit några slag, säger Johan. Precis. Det måste han ju ha gjort, eller hur? Öronen ser vi inte mycket av, vi chansar. Här, kinderna. Där hade han ändå rätt så fina. Det är ju modernt nu, var lite heroin-chic. Så lite inåt sådär, lite benig på något sätt, tänker jag. Den där. Kanske. Lite åldrad. Där tycker jag ändå ser bra ut. En mun. Kommer ni ihåg vad FZ hade för mun? Jag tänker att den där rätt så smala munnen ser fin ut. Man kan gå in och fine-tuna. Man kan trycka på det som heter refine och så kan man liksom ändra hur högt den ska ligga och så vidare. Och så vidare. Man kan välja skala. Man kan välja under- och överbett. Så. Men jag tänker att ja, men han har förvånansvärt så har FZ faktiskt rätt så bra tänder. Han har alltid varit noggrann med det. Chin. En bred. Någonting sånt där. Nej. Kan vi också se varianter. Den där så F-stig ut. Vad säger ni? Nej. FZ håller inte på med piercingar och örhängen och sånt där. Det tycker han kommer i vägen när han jobbar i gruvorna. Ännu mer Chuck nu. Har inget större problem med detta. Men, eller hur? Hur ser huden ut? Väderbiten och så vidare. Alltså han har ju... Tycker ändå blek men frisk. På något sätt. Hur ser den neutrala ettan ut? Sådär, det där gillar jag. Complexion, här kan vi stämma liksom... Stämma hudtonen. Ja, men vi lämnar den väl också hyfsat orörd sådär. Fast det fanns någon som inte var så dum. Den där kanske. R, ja. Rymdefsta, han har R. Han har levt. Sånt där över ögat kanske. Det där är under ögonen. Nej, men hans ögon kan se friska ut. Cheeks. De sminkar vi inte. Han har heller inte någon läppstift. Men faktiskt har han lite mörk ögonskugga. Ibland. För att... nej, jag vet inte. Det har han ju inte. Han får se ut som man gör. Jag travsar bara. Smuts kan man lägga på. Är FZ alltid lite smutsig? Ja, lite sådär. Rätt snyggt, säger jag. Har vi gulsot eller inte? Jag tror inte FZ har gulsot. Jag börjar bli nöjd. Jag vet inte vad ni säger, men jag tycker att detta känns som en väldigt trovärdig rymd-FZ. En man som har rest som smugglare tog jobb i en gruva på en planet för han ville förslå sig ner. Och ta det lite lugnt enligt han själv. Och jag känner verkligen att det här är topp. Tycker ni inte det är som en modell?
Background. Nu finns det massor av bakgrunder. Jag tänkte faktiskt att vi kanske ska gå igenom alla idag. Tror ni att ni kommer somna då eller tycker ni att det låter bra? Är ni redo? Beast Hunter. From the Ashta of Aquila to the terramorphs that plague the whole of the settled systems, hostile alien life abounds. You've learned the skills to track them, find them and take them down. Alltså en Witcher fast i rymden skulle man kunna säga. Då får vi fitness, det vill säga oxygen, syre. Har vi lite bättre kapacitet så vi kan springa längre utan att bli trötta. Man blir trött rätt så fort kan jag säga i början av detta spelet. Ballistics, okay. Centuries of conflicts have proven that when it comes to threat elimination, few things stack up to the reliable power of high-speed projectiles. Vi blir bättre att skjuta helt enkelt. Och gastronomi, lite nya recept, lite skickligare kock. Vi har bouncer, skulle FZ kunna varit, men jag tänker ändå inte. You worked the line at the toughest clubs in the settled systems. Back then, you learned that the most non-lethal confrontations can be solved one of two ways. A strong right hook or a more strongly secure door. FZ känns som att han tycker att det är lite glättigt att jobba på nattklubb som en bouncer. Bounty Hunter. Skulle kunna ha varit i sitt unga liv. Det tycker jag ändå hade kunnat vara lite coolt. Att han har varit en prisjägare och nu är han hatad av så många så han var tvungen att ta jobb i gruva och gömma sig där. Jag gillar ändå den idén lite. Vad säger ni om det? Och det är inte för att han är rädd utan han tycker det är jobbigt. Det kommer hela tiden så många som jagar honom som man måste skjuta ner. Måste jag ta den här gruppen idag igen? Han vill bara ha lugn och ro. Det får han när han jobbar i gruvan. Wherever there are wanted individuals, there are those who profit from their capture. And your quarry knows that in the vastness of space they can run but they can't hide. Chef, en kock helt enkelt. Vi ska kolla förresten. På Bouncer fick vi boxing, kul med närstrid. Security, lite hacking och så kanske. Och fitness återigen. Bounty Hunter får piloting, så lite bättre grejer vi kan göra med skeppet i luften. Targeting control systems. Det är ju motsatsen till Watt i Fallout, fast med rymdskeppet då. Och i boost pack training, det behöver man om man ska kunna använda sin jetpack på ryggen överhuvudtaget. FZ har haft mycket erfarenhet. While the unrefined masses scarfed down chunks by the shipload, you catered to those with a more discerning palate. In your kitchen, countless alien species became true culinary masterpieces. Då får vi matlagning, gastronomi. Vi får dueling, närstridsattacker blir vi bättre på. Kul med en kniv kanske. Scavenging, vi får större tur när vi får random loot. Combat medic, leave it human beings to fight or something as infinite as outer space. That's where you come in. You've never been afraid to take on the enemy, but you'd much rather take care of your friends. Pistol, medicin, wellness. By embracing an active lifestyle and good nutrition habits, one may improve their overall sense of health and even gain prolonged life expectancy. Mer HP kanske. Betald semester, precis. Cyberrunner. From Neon to New Atlantis, the megacorps stand as monuments to power, prestige and profit. You work both for and against them, on the inside and out, often sacrificing conscience for credits. Stealth, bra på att smyga lite, security, hacking och theft, stöld. Jag vet inte, alltså jag tycker cyberrunner är ju coolt, men jag vet inte om FZ känns som en cyberrunning. Cyberneticist. Robots, mere toys, new ramps, good for parlor tricks. The colony war may have made implants and upgrades available to veterans, but you once saw a greater future, humans and machines as one. Laser, medicin och security. Diplomat har många pratat om i chatten. The wars are over. Peace now reigns the settled systems, but only because there are those quietly fighting to keep it. Because few agreements were signed, words were heeded, lives was spared. Persuasion, commerce och wellness. Jag vet inte, jag tycker inte han känns som en diplomat. FZ går med sin egen väg och bryr sig inte riktigt om andra, tror jag.
Explorer. They said exploration is a lost art. You didn't listen. As the major factions argued over the space they desperately tried to control, you were busy uncovering the wonders of the settled systems. Detta hade ju kunnat gå ihop bra med FZ:s seglaraura. Han är ju en sjöman i originalet. Alltså den första efter han gjorde Elden Ring, han var ju faktiskt sjöman som råkade komma i land och bli tarnished. Lasers, okay, igen. Astrodynamics, advanced technology is one thing, but it takes skill, patience, and a little bit of love to coax even more capability out of the ship's grav dive, okay. Eller surveying. Vi får bättre att kanske undersöka saker med våra scanner. Gangster. Vi är snart halvvägs, mina vänner. Håll i er. Detta är ju kul att lära sig. You were always disgusted by suckers killing themselves to make an honest wage. As soon as you were old enough to hold a weapon, you took what you wanted from anyone unlucky enough to have it. Varför shotgun, boxning och stöld? Kul med shotgun tycker jag, men FZ är ingen gangster. Homesteader. The discovery of the settled systems, many oxygen-rich planets and moons meant humans could live just about anywhere if they had the know-how. You did and utilized its great effect. Så någon form av nybyggare. Tyngdlyftning, surveying, alltså undersökning och geologi. Vi kan lära oss om stenarna och det som kan minas. Okay. Industrialist. There was a time when all you wanted to be was a titan of industry, maybe a ship designer or megacorp exec. Thankfully, that skill set never goes out of style in the settled systems. Persuasion är alltid bra. Kunna övertala security och research methods. By skillfully employing both new and time-tested methods, a researcher may complete projects faster. Aha, detta har nog med att göra lite saker senare när vi får en bas och så vidare. Long hauler. Let those other hot-headed pilots obsess over laser weapons and maneuverability. You're a space trucker. Pure and simple. Pack the cargo, get it there fast, get paid, repeat. Life is simple and good. Detta känns ju rätt så mycket FZ. Weightlifting, piloting och ballistic weapon systems. Alltså, hittills så känner jag så här... Hittills så tycker jag att Bounty Hunter och Long Hauler känns mycket F-star, förlåt. På tal om ingenting, en Space Trucker påminner ju mig om en väldigt bra Deep Purple-låt. Pilgrim, Wayfarer, Wanderer, Seeker, Transient. You've been called many things during your travels and learned something those others could never understand. The journey is the destination. Scavenging, surveying, gastronomy. Jag tror inte vi är en pilgrim, det låter fel. Professor känns verkligen som FZ, men låt oss läsa. You always enjoyed learning, but nothing could compare to the joy of teaching others. As humankind spread throughout the stars, there was never a lack of knowledge to obtain, and you gladly assisted. Astrodynamics, geology och research methods. Ronin. Kul. Kanske skulle kunna passa in. Masterless and unbound, you wandered the settled systems as a blade for hire. To some, you were a simple mercenary, to others a hero. And to a select few, a nightmare they could never wake from. Låter ju hårt. Duellering, så närstridsattack och stealth. Det extra känns inte så stealthig. Och scavenging. Sculptor! With your knowledge of anatomy and skilled steady hands, you could have had a lucrative career as a surgeon. Instead, you followed your heart and created works for art to amaze and inspire. Medicine, geology och persuasion. Okay. Soldier. The settled systems is no stranger to warfare, and if there's one thing armed conflict relies on, it's trained warriors with guns and guts. You had both. Simple bloody work, and you were great at it. Vi har fitness, ballistics och boostpack training. De här sakerna har vi sett tidigare. Space Scoundrel. Någon sa att detta känns verkligen som FZ. Det tycker jag också. Good, bad, whose right is this to say? If there's anything you've learned while traipsing through the galaxy, it's this. Space may look black, but it's really one big shade of grey. Detta låter ju väldigt mycket FZ. Vi får pistol, vi får piloting och persuasion. Jag tycker verkligen det känns F-stigt. Tycker inte ni det? Xenobiologist. The settled systems is home to the untold alien species, and while none of them have yet proven sentient, that never deterred you. So you sought out and studied them for whatever gifts they offered. Lasers, surveying och fitness. 101% säger Björn. File not found, säger diskuteras i chatten. Nu ska vi ta en titt på den, min kära FZ. File not found. Oddly, there is no information on file about your past life. Clerical oversight.
Deletion by some powerful unknown faction, or was there just nothing of note to mention? Whatever the reason, your past is known only to you. What's important is the here and now and the path you're about to forge. Wellness, ballistics och piloting. Mina kära FZ-are. Longhauler igen. Vill jag i KS ha titt på. Vi kan kolla på Longhauler igen. Då har man weightlifting, piloting och ballistic weapon systems. Kan vi inte köra lite röster? Kan ni spamma lite i chatten? Vill vi ha Bounty Hunter? Vill vi ha Longhauler? Eller vill vi ha Space Scoundrel? Jag låter er välja. Jag ska så länge släppa ut en katt ur rummet. Så får ni berätta vad det är ni vill se. Ska vi se här. Space Scoundrel, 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 Bounty, Scoundrel, Scoundrel. Det känns väldigt Scoundrel-tungt, mina kära FZ-are. Några Bounty Hunter-serier. Jag är sugen på båda, kan jag erkänna. En Longhauler. Pilgrim med mitt hjärta, säger Ståkamp. Longhauler, lastbilschaufför efter. Jag tror att Scoundrel är den som kommer vinna ikväll. Slutligen, när man skapar sin karaktär får man välja någonting som heter traits. Detta är valfria saker man kan plocka. Rätt kul. De har med sig både fördelar och nackdelar. Vi går igenom det lite snabbt, tycker jag, tillsammans. Mitt mål är att vi ska spela i alla fall en timme in i streamen, och det kommer vi nog klara av, eller hur? Alien DNA. Jag kommer sammanfatta nu på svenska, tror jag. Eller nej, vet ni vad? Jag bara läser. You volunteered for a controversial experiment that combines alien and human DNA. As a result, you start with increased health and oxygen, but healing and food items aren't as effective. Jag ser inte efter att han går med på det. Dream home. You own a luxurious customizable house on a peaceful planet. Unfortunately, it comes with a 125,000 credit mortgage with Gal Bank that has to be paid weekly. Känns ju inte som FZ, eller hur? Empath. You are deeply connected to the feelings of others. Performing actions your companions likes will result in a temporary increase in combat effectiveness, but performing actions they don't like will have the precise opposite effect. Tror inte det. Extrovert. You're a people person. Exerting yourself uses less oxygen when adventuring with human companions, but more when adventuring alone. Nej. Freestar Collective Settler. You gain access to special Freestar Collective dialogue options and better rewards from submissions given by the faction, but crime bounty towards other factions is greatly increased. Yeah. Hero worshipped. You've earned the attention of an annoying, adoring fan who will show up randomly and jabber at you incessantly. On the plus side, he'll join your ship's crew and give you gifts. Ska vi ha en åsnan i Shrek, tycker ni? Vill vi ha Hero Worship? Det låter lite kul. Ska extra ha ett, liksom ett desperat fan? Introvert. You really need your alone time. Exerting yourself uses less oxygen when adventuring alone, but more when adventuring with other human companions. Han känns ju rätt introvert, men inte jätteviktig trait. Kid stuff. Your parents are alive and well. You can visit them at their home, but you will automatically send 2% of your credits home to them every week. Nja, FZ:s föräldrar är nu long gone. Neon Street Trudge. You grew up on the mean streets of Neon. You gain access to special dialogue options and better rewards from some missions of Neon. Crime bounty by other factions. Det är en faction-grej. Jag tror inte vi tar det heller. Raised Enlightened. You grew up as a member of the Enlightened. You gain access to a special chest full of items in the House of Enlightened in New Atlantis, but lose access to the Sanctum Universum chest. Yeah. Raised Universal. Det är väl motsatsen i Sanctum Universum i källan. Yeah. Serpent's Embrace. You grew up worshipping the Great Serpent. Grav jumping provides a temporary boost to health and oxygen, but health and oxygen are lowered if you don't continue jumping regularly, like an addiction. En religion.
Space. Your bodies become acclimated to the space. Health and oxygen are increased when in space, but decreased when on the surface. Taskmaster. Occasionally, if you have trained in a certain ship system, that system will automatically repair itself to full health whenever it is damaged below 50%. However, all crew cost twice as much to hire. Dyrt. Terraformer. You've never acclimated to space. Health and oxygen are increased when on the surface, but decreased when you're in space. Känns lite FZ, men... United Colonies Native. You gain access to the special United Colonies detectives. Detta är en faction. Jag tror inte vi tar factions heller. Wanted. Someone put a price on your head. Denna känns ju rolig för FZ. And word has spread. Occasionally armed mercenaries will show up and try to kill you, but being cornered gives you an edge. When your health is low, you do extra damage. Detta känns väldigt FZ. Ska vi köra Wanted, Hero Worship, och sen så funderar jag på om vi ska strunta i den sista. Om vi kör den sista så skulle jag säga att det som kanske skulle kännas lite FZ är introvert. Han är inte så sugen på att resa runt tillsammans med någon. Han vill köra sitt eget race. Jag tror inte vi ska dedikera oss till en faction eller religion redan, eftersom att vi inte vet vad det innebär än. Hero, the fans of FZ är här också, eller hur? Jag tror att alla i chatten som har haft någon form av önskan har fått den ifylld. Inte alla era alternativ, men nu har jag tagit någonting som alla vill se. FZ är klar. FZ är bäst. F-star havsbringa. Så nu får han ju istället heta rymdbringa. Vi kör. Almost forgot about your application. The one note I had on your file was troublemaker. Well, you got the sample. Client's on his way, then we all get paid. Do you remember anything that happened? Tjena Viltord, vi har precis spenderat nästan en timme på att göra en karaktär. Och nu ska vi in i spelet på riktigt. It was incredible, like a dream or a vision. Easy there, high flyer. Probably just the endorphins kicking in when you passed out. Don't go having an experience on me. You'll walk it off. More importantly, we got what we were looking for. All this trouble for that stupid thing? Sure don't look like much. Never mind what it looks like. It's worth more than this mine has pulled in all month. Will be... Speak of the devil. Ekar hör jag ska se vad jag kan göra åt det. Jag har spelat helt problemfritt själv, men nu har vi nu vår första, nej, en liten freeze, men ingen krasch. Wow. Det finns väl inget fel att göra en liten detour och kolla om det finns någonting vi kan lota. Yeah, right. Need some coffee or something? Ja. Got a packet around here somewhere. Hur kommer ni spela? I första person eller i tredje person? Jag tycker det är rätt så skönt att spela i first person. Yeah, but come on. Exploring space? Who does that anymore? Ain't the space we've already got complicated enough? Not to them, apparently. All right, Dusty. Airlock. Put your helmet on. På med hjälm. Synd att gömma FZ:s otroligt vackra ansikte, men det är ju det som behövs. Sådär, han klär ju hjälm också. F-star Norris.
när man trycker toggle walk för att det ska se lite snyggt ut när man går fram tillsammans, eller hur? Man måste ju få rätt stämning. Lagers, det är mycket strider, jepp. Om du är en sån som inte tycker om att sikta med handkontroller så är nog definitivt mus och tangentbord att föredra. Jonas, det finns några olika för pistoler just. Det finns mer än en bakgrund som kan ge dig okej start med det. Been a long time. Yes, it has. That mine on Bindi, right? Kazal, hellhole, like this place. Rare mineral contract. Your tastes are a bit more sophisticated now, huh? So, you found something? Right here. The new guy found it. That right. And everything went cool? Just like grabbing those minerals on Bindi? Kazal, and no Barrett, not cool. He passed out after the extraction. Woke up saying all kinds of nonsense. Uh-oh. Is that right, cowboy? Went on a trip, huh? How do you know about that? Well, you could say that the infinite possibilities of the universe are full of everything but coincidences. I'm fine, nothing to talk about. Since vi FZ. All right. A little disappointing, not gonna lie, but reveling in the weird of space isn't everyone's idea of a good time. I get it. Look, just hand over the credits, and I'll be happy to never see this thing, or you, ever again. That's why I like you, Lynn. All business. Barrett, the Sen kan vi bli en vanlig gruvarbetare igen. reporting a ship coming in hot from orbit. I really thought I lost them. Barrett? Weapons! Everybody get ready! God kväll Johan, kul att ha det här. Vi blir anfallna. Vi plockar på oss en pistol. Som sann Bethesda-rollspelare så vet jag att det finns ju såna här favorite-menyer, precis som i Fallout, precis som i Skyrim. För att göra det enkelt att byta snabbt mellan vapen. Det var någon som undrade om man kunde skjuta och göra skador med sin mining laser. Ska vi inte ta reda på det? Och om det är någon som tycker det är jobbigt att sikta på med kontroller så kan man ju alltid bara köra närstrid. Jag tror jag kommer köra rätt mycket närstrid när jag spelar Waka. Alltså off-stream. Jag tror jag kommer köra en karaktär som kanske kör shotgun och närstrid kombinerat. Mining laser funkar rätt så bra ser det ut som för att göra skada. Men pistolen gör rätt så bra att göra så också. Your health is low. Use a medpack by pressing 0. Okay. Sören, slut på ljus i basen. Titta. Det är lite låg i HP, men det är lugnt. FZ är lite ivrig. Det är klart att FZ är ivrig. Optional grab weapon, eller hur? Du verkar inte kunna gå för långt bort med raygunnen. Det känns ju som en fördel om man är sån som gillar så långt borta. Nu kör jag en snabb lootrunda här på dem. Så ska ni se att vi får lite fler valmöjligheter när det kommer till vapen. En heal kanske. Och som snabb titt så har vi en cutter som vi har tittat på innan i under pistolen. Maelstrom, modified Maelstrom med ett reflex sight. Vi har en rescue axe och en rip shank. Jag tänker en kniv på 4 är väl inte fel. Och den här på 3.
Det gäller liksom att vara redo när man hamnar i trubbel. Did you see Lynn? Ran straight at those pirates like it was nothing. Of course. Skjutandet känns nice. Jag tycker det är bra feedback i det. Inte överväldigande, men skönt. That means you saw it. The visions. You're coming with me to Constellation. You're part of this now. Okej. Alltså sann FZ hade ju varit nummer 3. Well, wait, I didn't sign up for any of this. Hey, I wasn't gonna bring it up, but we don't exactly know what the artifact might have done to your head, and Constellation is really the only group qualified to help. Oh no, Barrett. No. You think you're just going to take off after the mess you caused? All right. I guess I did just put you all on the Crimson Fleet hit list. How about I stay and I send your Dusty here in my place? I know, but he's not some miner anymore, Lynn. Soon as he touched that rock, something changed. Don't tell me you can't feel it. Fine. It's a deal. Get out of here, Dusty. Det blev super You're on to saiyan. bigger things. Nu är FZ ödmjuk. What about the mind? Don't you need me? Now that we've been attacked, we've got to pack up and move on. Argos will come for the rest of us. You get going. Ja. No way, not my job. Don't you get it? You don't have a job here anymore. You're with those explorers now. Like it or not. Just go, all right? Figure out what happened to you when you touched that rock. Well, now that that's settled. Vasco, get him to the lodge. No deviations unless absolutely necessary, okay? Protocol Indigo. Indigo. Again. Very well. Jag gillar hey, Vasco. take this. You'll find it very useful out there. And it even tells the time. Klocka. Är det någon i chatten som har beställt hem Ultra Deluxe-paketet och har en sån där klocka på sin arm i denna stund? Now, questions? Why send me? Shouldn't you go? Come on. You really not at all curious about that light and music show you experienced? Why it only affected you? Because if you didn't notice, we've all been handling it since with no problem. The way I see it, Constellation needs that artifact, but they also need you. This mystery is only getting bigger each step we take. And you're part of it now. You're giving me your ship? Technically, it's not even mine. Consider it alone. Vasco will keep you on course. Besides, I'm making an exception. FZ har ju inte något emot att ha ett eget skepp, eller hur? Det har han längtat efter. Han hade det en gång när han var ung, tänker jag. What exactly did we dig up? That, my friend, is the million credit question. And Constellation can find the answer. With your help. Why was the Crimson Fleet after you? They're just following the loot, like pirates do. And I have something of a reputation as a loot collector. Who are you? What's the Constellation? See, that's the problem with the settled systems. Too easy to take everything for granted. While everyone else is busy playing politics, we're the ones braving the unknown, charting the vastness of space. Without us, the galaxy is just a big room with the lights turned out. Jag älskar din kommentar, Per. Du var den enda som påverkades, för du är den enda varelsen i världen som kan lära sig alla skills till perfektion. No one lives forever behöver en ny dator. Jag förstår känslan. Det är dags. Ursäkta, du sa att det var my ship. Kolla så gulligt Vasco hoppar. It appears you are the new captain of the frontier. Okej, ska vi kolla in skeppet? Alltså ändå i samklang med F-Star och ha sånt här gammalt fraktskepp. Jag tycker det ser coolt ut.
Jag antar att jag inte är ensam om att älska Firefly. Eller vad säger ni i chatten? Finns det någon som kommer med lite kontroversiella åsikter och tycker väldigt illa om Firefly? Det är helt okej. Det stämmer, Göran. Det är premium som är spelbart ännu idag. Captain, I assume you know how to fly a Class A starship. Det är klart FZ vet hur man flyger. Eller han har självförtroende för det i alla fall. Personal slate. Well, hey there, irate pirates. Looks like you finally did it. Boarded my ship, scrapped my bot, ripped those beautiful brown eyes out of my adorably cherubic face, and then you discovered the guy you had pegged as a treasure hunter doesn't actually have any treasure. Han har spelat in ett dödsmeddelande ifall Raiders lyckas få tag på en I may have had a pricey trinket or two when I evaded your sorry asses at Kumazi, but brother had to buy fuel. So you get nothing, except my ghost. Because I am gonna haunt your asses till the end of your days. Which, for a Crimson Fleet pirate, is about, what, another week? Kaxigt meddelande. Kan sitta på toa. Tänka över lite vad vi ska göra. Hur vi ska rädda rymden. Tjusig musik. Shit, det är idag. Oh. Det blir choklad efter streamen för mig. Kanske lite popcorn också. Nu har jag dock druckit upp den. Jag hade precis också... Jag tänkte, idag kunde jag fira. Idag kändes som att jag definitivt kunde fira med Don't use broken constellation space helmet. Så jag inledde streamen också med en lättdrucken whisky. You know the drill, Vasco. Protocol Indigo means no deviations, no distractions, no dalliances, in short, no fun. Unless, as strictly defined by Sarah, said deviations, distractions, and dalliances are completely necessary in getting this fine vessel, the Discovery-class Starship Frontier, back home in one piece. I guess I'm still technically borrowing it from Constellation, even if I have no intention of actually giving it back. Alltså, vi har en research station. The research lab lets you discover new crafting recipes by completing research projects. Each research project requires materials in order to make progress. The materials needed can range from raw minerals extracted from planets to organic substances extracted from alien creatures and plant life, to manufactured components that can be made at an industrial workbench. Kul. Alltså jag måste säga, jag vet att folk har lite olika känslor och åsikter kring detta, men jag är för Sören tycker att det här är coolt. Helmet mods. Discover how to build helmets mods at a workstation. Här behöver vi tungsten, cosmetic och polymer. Så vi saknar liksom allting vi behöver för att kunna göra någon form av bread, red meat och cheese för att lära oss lite mat. Kan vi se om vi har sakerna som behövs? Vi har nu inte det, men vi får gå in och kolla vidare här sen, helt enkelt. Jo, men det är den här punkiga stilen de har valt. Inte high-tech sci-fi utan NASA-punk som de kallar det. Jag tycker det ser väldigt kul ut. Så kolla bara in cockpiten. Lancelot, jag känner precis likadant. Är ni redo? Och nu flyger vi.
Vi ser cockpiten mer, men okej, och det kommer nog bli rätt så mycket cockpit förr eller senare. Oroa dig inte. Men nu ska vi få lite flygtutorial. Är det någon som är åksjuken? I can step you through the entire process, or if you're already an experienced pilot, just power up all the systems and we'll be on our way. Hold left alt and use VAST to switch between systems and allocate power. You can skip the ship tutorial by powering up all systems including the grav drive. Så som ni ser här, så när man håller inne allt så kan man liksom ta bort energi från sin motor, från sina sköldar, från sina olika vapen, och så kan man omfördela det. Så man kan bestämma var liksom man vill lägga större krutet av sin energi för tillfället. Går det för tredje person när man flyger? Det går att få Edson, det blir svårt att se, inte genomskinlig wacka. Just det, det är ju det. Det är ju det. Jag ska bjuda på lite tredje person en liten stund. Och så ska jag göra så här, ursäkta. Try to center the gauge so that it lines up with the center of the vertical bars to its right. Så om ni ser nu där nere i vänstra hörnet så kan jag omfördela energi till olika vapen, eller min grav drive, eller mina sköldar, eller min motor. Nu maxar vi motorn till exempel. Sen har vi en boost. You've proven an adequate pilot. Are you familiar with ship combat tactics? Because that's a Crimson Fleet ship bringing its weapons to bear. Okej, nu får vi plocka bort lite energi från motorn och maxa på vapnena. We will need to disable their shields. Laser-based weaponry is particularly effective. Vi har ballistics, vi har laser och vi har missiler. Jag kommer att skjuta allt samtidigt. Varför? För att jag tänker smälta dem. Olika vapen är olika bra mot skeppets hull eller mot sköldarna. Så det kan man tänka på vilken ordning man använder sina vapen och var man vill lägga krut på grund av vilket skepp man möter. Congratulations on surviving your first starship assault, Captain. We should search the wreckage for spare parts and other salvage. You will need to fly close to it before we can access the remains. Då har vi lotat lite från skeppet. Jag vet inte om det finns något mer vi kan lota eller? Då när vi fick allt i den där omgången. Var vi för snabba för tutorialen? Ja. Two more Crimson Fleet ships are jumping into our location, Captain. Är ni redo för mer fighting? Nu skulle man ju haft joysticken inkopplad alltså. Ursäkta. You already lost. Vet du vem du slåss mot? Du slåss med F-Star. Galaxens enda sanna hjälte. Jag har inte varit så kaxig med vad då. Ner med Crimson Fleet Ghosts. Ingen kan mäta sig med F-Star, den bästa kaptenen i galaxen. The odds of continual assault from their ships are high enough to jeopardize our mission. In short, they are after the frontier and will
Detta är ingen skepp vi kan borra, tror jag. De är för små. Men med större skepp när man skjuter ner dem så kan man faktiskt gå ombord på dem. Ja, rymdsidorna är mysiga. Okej. Nu ska vi öppna Star Map. Så de ser ut så här. Travel between the stars. Zoom out to see the entire star system. Zoom out again to see all the stars in the settled systems. Plot a course by selecting the star system you want to travel to. Your ship can only jump so many light years at once, so distant star systems may require you to jump to a closer star first. Hänger ni med? Ibland måste man göra mellanstopp om man inte har mycket bränsle. Vi backar ut ett steg. Då ser ni att vi har en main quest här som heter Travel to Crete. Här borta kan vi se en Star Station, vi kan se en Star Station och så vidare. Man kan nörda in på hur mycket som helst här. Set course. Sen så är det så enkelt att man bara håller in en knapp. Då åker man med den planeten på den. Jag håller med, Lancelot. Alltså rymdsidorna är mysiga. Det är inte den allra starkaste upplevelsen i spelet. Men de funkar bra. The planet view of the star map gives you information about the environment, lets you scan the planet for resources and helps you discover key landing sites. Rotate the planet until the Crete Research Lab map icon is in view. Then select the map icon to land there. Okej. Där är den. Är ni redo? Och nu landar vi. Fick precis upp F-Star i huvudet. Den gamla Brave Star-melodin. Sky Channel, Super Channel. Nice. Ja, musiken är bra. Den är välproducerad. Direction. Oh. Scan creatures, minerals and plants. Each unique item scanned progresses your survey data of the planet. Completed survey data can be sold for credits. The scanner mode also unlocks additional features, such as building outposts and using social skills like diplomacy and intimidation. Scan. Man måste scanna många. Wary. Men de går förbi där. Så glöm inte scanna saker. Ni kan bli belönade för det. Lite som i No Man's Sky. Där har vi en stor stygg. Be careful, Stalker. Alien creatures are often Uh-oh. Den är arg. Ja, bra. Det är lugnt. Eller? Jo, det är okej. Där är den. Ha! Storkamp. Vi köpte en avgjutning på som fossil på naturhuskade av typ 8 trilobiter. Precis. Tjena, Robilito. Yes, spelet är bra tycker jag. Jag njuter av det. Vad säger ni som tittar? Vad är era intryck? London Symphony Orchestra står för stråkarna. Där ser man. Kan vi mina med vilket vapen som helst? Nej.
Lite järn. Det var ju inte snällt att skjuta på vår lilla robotkompis, men han stod i vägen när jag var mitt i mine. Detta kommer vara resten av streamen förresten. Det är en mining stream idag, så vi kommer bara fokusera på... FZ har bestämt internt att vi vill gärna fokusera på mine-delarna av spel. Nej, jag ska inte fastna i detta, men det är svårt att låta bli. Är det någon annan som är som mig? Dust Root. Kan vi mina den också? Nej. Det var väl inte så farligt med en Sky i vart fall, eller hur? Det finns något mysigt med att bara få mina loss. Oh. Vi kunde loota den. Och detta anledningen till att jag ville gå på lite sådana här saker är för att jag hade tyckt det var kul om vi kunde få prova research lab också under streamen. Sen att där borta är någonting unknown. Sprang runt en kvart och skannade och fick sätta stopp på mig själv. Det är lätt att man fastnar här, eller hur? Tjena visual, underbart att ha det här. Undvik du spoilers om du vill. Mina kära FZ-are, fundera över en sak. Vill ni att vi ska free-roama lite och utforska den här planeten, eller ska vi bara gå hårt på quester och main story? För min del så går jag med på vad som. Här kommer tips som ni också kan se i min tipsvideo som jag släppte idag på FZ:s YouTube-kanal. Om ni använder er scanner så är det lättare att se saker som ni kan lota i mörkret. Ser ni? Det är så lätt att gå miste om grejer annars. Tjena Daniel, hur är läget? Jag har inte lota. Notepad. Sand Garden. Bad people, bad jokes. Detta här behöver vi. Bad people, bad jokes too. Why did the chicken cross the road? Huh? What's a chicken? Knock knock, who's there? Planet. Planet 2. If I throw a party, will you help me to plan it? Ecliptic mercenary says to a woman, I've been hired to kill you, and I always get the job done. Woman says, can't we talk about this, son? Oh wow. How do you keep an idiot in suspense? How do you get a freestar collective hick out of a tree? Wave. Okej. Jag är glad att vi tog den. Här finns lite spel också. Jag ska inte sidetracka för hårt, men det är ändå viktigt för mig att åtnjuta detaljerna som de har stoppat in i spelet. Termos. En till bok. Alltså, jag skulle ju lätt kunna bara sitta och läsa böcker. Jag är lite speciell. Jag är så lore-nördig så att det bara är sådär. Nu när jag spelar Baldur's Gate 3 så läser jag ju alla böcker. Nu skannar den. Men jo. Toxin. Vem vet om vi kan ha det till något? Notepad. Okej. Njut av att spela. Kul att du tittade förbi. Ja, det är klart. Jag ser att det pratas lite om lockpickinget. Jag tycker ändå att det funkar bra med minispelet. Och det är ju klart när Bethesda gör ett spel att de behöver ett lockpicking minispel. Oj. Fiber behöver vi om vi ska dra bredband någonstans.
Det är lite för tyst här, eller vad säger ni? Den där döingen och så bara total tystnad. Piratröster. Är ni redo för en fight, min kära FZ-are? För det är jag. Tjena Wanderers. Om jag ska sammanfatta lite snabbt så har vi råkat sätta händerna på någon form av vindartefakt. Hej! Slut upp med det där. Närstrid. Och vi fick någon form av vision. Därför blev vi tvungna att teama upp med ett speciellt sällskap som forskar på de här rymdartefakterna. Mycket mer vet vi inte. Separata kort, deck of cards. Jag kommer ta alla korten. En harder. Kanske. Oj. Då betalar jag 75 krediter och fick en cola. Det kanske man behöver. Är här någon? Antibiotics. Bra. Vi behöver kunna hela oss själva om det går fel. Men det har varit en cool start, Wanderers. Kanske ska släcka om vi smyger. Ändå lite halvläskig stämning ombord på skeppet, eller vad säger ni? Det känns ju inte skräckigt, men det har ändå lite nerv att smyga runt här. Shotgun shell. Ja, vapnen ser bra ut, jag håller med. Oh wow, här finns det att läsa. Jag tror inte jag kommer ta er igenom detta på stream idag, men i många av datorerna så kan man hitta massor av spännande lore, men också ledtrådar. Så man ska inte underskatta att läsa, för att du kanske hittar ett lösenord till ett kassaskåp. Nu ska ni få se lockpick-spelet. Ta servetterna, säger Magnus. Ta servetterna. Lockpick-spelet ser ut så här. Man har såna här små pins som man ska stoppa in i hål och matcha. Och då måste du se till att du har kvar, ibland är det 2 steg, ibland är det 3 steg, ibland är det 4. Så du måste ha kvar så att du kan lyckas med alla. Man kan nämligen, när det blir lite svårare, råka använda fel, och då blir det klurigt. Mitt sätt att lösa detta på, det är kanske jätteobvious för alla. Det är att använda de som har flest pins först och sen ta dem i två. Lite ammo, lite pengar. Suppressed rattler. Den var värd mycket. Jag ska också berätta att mycket loot är random. Så det är inte så här att man definitivt alltid får ett visst vapen när man går till ett visst ställe. Det tycker jag är kul. Denna lägger vi på 6:an. Det vill jag prova direkt. Vi lootade ju förresten en massa raiders tidigare. Och det har vi redan förberett. Se. Red Harvest nan. Ha! Det var gott med lite nanbröd när man är ute och utforskar rymden. Är vi klara här, va? Hallå? Jag hörde röster innan, men nu blir det tyst. Det är ändå förvånansvärt mycket böcker och papper. Fast att de liksom verkar ha plattor och så vidare också, digiframes och så.
Jag tänker det här målet med ett papperfritt samhälle, det har man inte... Ups. Ja, men ändå helt okej med sin lilla ljuddämpare. Ding! Mina kära FZ-are, vad säger man när vi levlar upp? Den här. Den snor vi, den ska vi ha på över 1000. Vad skriver man i chatten när det levlas? Där har vi det, där har vi det. Älskar när ni spammar FZ. Warning. Enemy activity detected. Vi är inte bara Sveriges bästa gaming community, vi är världens bästa gaming community. För fortfarande fiender, det är kanske inte dags att köra datorkul då direkt. Jag minns att vi har levlat, men plocka ner de här jäklarna först. Nu kollar vi in datorn. Tjena plisken! Det bästa sen skivat bröd vet jag inte om jag vågar kalla det för. Men jag tycker i alla fall att jag har en väldigt rolig upplevelse och jag kan se mig själv spela många timmar. Project Pet Shop, vad är detta? My staff and I just arrived this morning and I'm not surprised to find the facility completely operational. As usual, the United Colonies spared no expense. It's all very exciting, inspirational really, knowing you have the full support of the decision makers. Och så vidare, och så vidare. Oj, verkar inte vara så svårt. Nej, jag har... Jag tycker ändå att den har varit okej, smart. Det varierar lite. Ibland har den varit lite dummare, ibland lite smartare. Men, laser rifle. Men, jag skulle inte säga genial, men helt okej. Här har de undersökt de här varelserna. Sen så plockade upp en Pirate Assault Space Suit. Den ser lite coolare ut. Ska vi inte ha den fast att den är sämre? Jo, det tar vi. Tunnel Mining Pack eller Pirate Survival Pack. Vissa saker går upp, andra går ner. Vi klär ut oss till en av dem. Oj. Känns klurigt att ha det här rakt framför ögonen, men vi provar. Fram med några granater också så är vi hemma. Hej det, vi kör ut och hand om dig. Kul att du tittade förbi. Som i verkligheten då. Precis, Andreas. Väcker han dig varje morgon vid 4 menar du? Vänta, vem då? Vad pratar du om? No one lives forever. Your watch beeps faster as your suit runs out of protection. Det låter ju bra. Kolla här. Massor av resurser vi kan crafta med. De hade vi inte velat gå miste om. Vi rör oss vidare. Vi har fler av dem. Ska vi se om vi kan gå till en sneak. Smygattack. Ser ni den tunnan där uppe? Har de sett oss? De har sett oss. Sören. Okej. Då peppar vi dem. Granat.
Den granaten träffar inte många. Men coolt ser det ut. Låst. Kan vi lockpicka mitt i strid och vad händer då? Då pausar spelet. Så det är ju väldigt bra att om man behöver ha någonstans att fly så kan man ju alltid panik-lockpicka en dörr så får man lite andrum en stund. Det där någonting. Please avoid getting shot. You might die. Ja, dö. Vet han ingenting om nästa. Älskar att fienderna... Nej, vi har inga digipix. Sören. Då får vi inte lov att lockpicka. War, Phase 2, Stalkers, Heat Leeches. De där har vi stött på. De är jäkliga. It is a shame exploration requires so much bloodshed. Ja, moderskeppet närmar sig med stormsteg. Det tycker jag gott du kan påminna om. Så att jag inte fick någon XP nu. Det var för att jag gjorde alldeles för lite skada på fienden. Vi får istället vår kära kompanjon äran. Rover running while over encumbered. Nej, är vi där nu igen? Captain, protocol into carrying objects is one of my simplest and most useful protocols. Jag försvann. Vad är det för spökeri? Tack för att du säger till. Det verkar som att min kamera spökar lite idag. Men nu är jag tillbaka som ni kan se. Har ni saknat mig? Den vanliga rattlern behöver vi inte ha. Vi behöver inte gå runt med 5 yxor. Känner jag. Sådär. Det kanske väger lite väl mycket. Misk. Det är en massa trams som jag har plockat upp för att jag tyckte det var kul. Så, det får roboten bära på. It's the ghost in the machine. Vasco da Gama fick XP'n, precis. Så kan det vara. New items. Kul att de har en sån kategori. Det har jag faktiskt inte lagt märke till tidigare. Så jag fick det här. Ett gevär som skjuter lite mer koncentrerat kan ju definitivt vara i sin ordning om man ska snipa ut pirater på skeppet. Är det bara jag som är disorienterad nu eller är vi disorienterade tillsammans? Jag tycker ändå att lockpick-spelet funkar för mig. Jag är inte... jag tycker inte det är så farligt med förändring i just detta fallet. Men jag fattar vad du menar, Björn, att du saknar den där känslan. Den där känslan. Alltså de där heat leeches. The comms relay has been trashed. The whole room is trashed. We can't call for help. I can hear the terror morph roaring somewhere. And more people screaming. Dags för mer lockpick.
Den ska vi inte nu inte ha här, men 3:an. Kanske denna, 2:an. Så någonting. Det blir lite klurigare sen, men överlag rätt enkelt att lockpicka, eller hur? Extended mag solstice. Vi får fler skott helt enkelt. Alltså jag känner att ladda vapnen är ju aldrig en dålig idé. Bolstering deep mining space helmet. Grants up to plus 100 energy resistance and physical resistance the lower your health. Den kör vi. FZ har inte recenserat, men det kommer en recension så småningom, Björn. The Frontier has a new captain? You working with Barrett, or did you pry the ship keys out of his cold, dead hands? Vad säger ni? Vad väljer F-Star? Jag känner egentligen att han bara skulle säga rakt ut som det är i detta fallet. Han orkar inte ljuga, utan han säger bara what's your problem? Okej. Vi kör först en first what's your problem, och sen kan vi köra en We want that ship, the Frontier. If you're the captain of it sen i now, tunnan bakom that honom means we're after you. som kan sprängas. Enough talk, I have places to be. Oh, this'll be fun. While I am programmed Nu kör vi. is not my primary function. Lita på dig, robot. Jag slåss ju. We should now be free to travel to Constellation's headquarters without Crimson Fleet interference. Mechanized Deep Mining Spacesuit, gul Legendary. Som jag tidigare nämnde så finns det rätt så mycket random loot i detta spelet. Det är inte så att det är förberett alltid vad folk ska droppa eller vad det ska finnas i kistor och så vidare. Varför kommer jag göra detta? Det är kul när det smäller. Alltså du har ju alltid V. Du slår med vapnet, men det finns också närstridsvapen. Vi måste ju kolla in det här. Beast Hunter, minus 15 damage from all alien enemies. Liquid Cool, plus 25 thermal resistance. Mechanized, plus 40 carrying capacity. Det är den man verkligen behöver om man vill loota loss. Klart vi tar den. Klart vi tar den. Vi måste ju kunna få loota i lugn och ro. A Berserker Modified Grendel. Det är ju också ut som ett kul vapen att springa runt med. Var lägger vi den? Ska vi byta ut något? Jag vet inte. 6:an. Jag fastnade i... Kom igen. Nej, den stängde luckan. Begisar.
dina vänner överger dig och jag har slut på ammo, men det är lugnt. Jag har en pickadoll. Och nu fick vi en bra hjälm, verkar det som. Okej. Vi ska på med den, sen så får vi spela vidare lite, eller hur? Bolstering är den vi har på, men sen så fanns det den här Beast Hunter. Nej, bolstering är bättre då. Okej. Jag tänker att det är dags att åka vidare. Om vi trycker helt, då kan vi få upp vårt skepp så här. Och det går faktiskt att fast-travela. Inte när man bär för mycket då. Bara över robot. Peace is not for a moment. I thought that fall might kill you. Så. Vi behöver vår packa snabbt. Hej kompis. We need to reach the Alpha Centauris. Jag bär Allow me lite för to mycket. assist you with Vasco, carrying kan du... your items. Det känns som att Vasco kan bära mycket, eller hur? Marcus, jag tycker det är väldigt mysigt. Dawn Patrols ligger efter streamen, börjar just sitta. Man får lite Firefly-vibbar. Verkligen. Rymdcowboy. Vårt inventory, vad har vi? Har vi något onödigt? Resources. Jag tänker hjälmarna kanske väger en del. Det är väl sånt här vi ska sälja sen och bli rika. Fick vi inte ett pack också? Veterans Deimos pack. Combat Veteran, minus 15 damage from human enemies. Uppstäng gav vi bort nu. Vi får plocka tillbaka den. För den vill vi definitivt ha på oss. Tack så mycket, vår kära vän. 153 och 175 ser bättre ut. På med den här. Vi har fortfarande inte levlat upp. Men nu ska jag visa mina kära vänner att så här kan vi fast-travela tillbaka till vår skepp om vi vill. Captain, to reach the lodge, we must jump to the planet Jemison in the Alpha Centauri system, and then land in the city of New Atlantis. New Atlantis. Om det är någon som har följt rapporteringen om spelet så vet ni kanske att de har pratat om hur stort New Atlantis ska vara. Wow, kolla Visual Pre. Legenden. Mannen, myten, legenden, pricken. Nu ska vi flyga vidare. Sen att vi ska hela vägen bort hit. Man kan resa genom sin questlog. När man tycker det är jobbigt att kolla manuellt i kartan kan ni trycka L. Sen kan ni hålla över en quest och välja Set Course. Sen är det bara att hoppa med skeppet. Nu måste vi dra igång Grav Jump. Det är klart vi ska fixa med det. Vi får fördela om energin lite. Tänk om vi kan skippa sköldarna för nu. Muta är alltid muta. Upp med tummen så har ni chansen. Gå till Xbox Game Pass Ultimate. Riktigt nice ju. Riktigt nice. Starship Frontier, this is United Colony Security. Maintain course and prepare to be scanned. Coolt med alla skepp som cirkulerar, sen är det. Scan complete. No contraband detected. You are cleared for landing at New Atlantis. Okej. Vi får lov att landa, det var väl snällt. New Atlantis. Land. Ska vi scanna först lite? Då kan man se resurser och lite annat. Water. Lead.
Nu landar vi. Exit ship. Välkomna till New Atlantis. And here's our new captain. My crew can take a look at your ship, and you can stop by the Trade Authority kiosk if you need to offload some cargo. Okay. My ship needs some repairs. Kan väl vara en klok idé. Okay, sure. We'll take care of any holes, broken seals, that kind of thing. Kostar det alltid lika mycket? Hur mycket? Aha, det gör det. Ups. Vad vi än behöver reparera kostar det. Det kostar alltid 1000. Tänk om det hade varit så när man ska laga bilen. Det hade varit skönt. Ska skutta in game, ha stream på andra skärmar som är duktig lurker. Vad fint av det, Edson. I like to review and modify my ships. Vi kommer inte gå in på detta idag, tror jag. Everything looks good here. I'll be at my booth if you need me. Och jag tror faktiskt att vi bara kastar oss vidare i spelet. I can assure you this unprovoked attack on a United Colonies research facility will not go unanswered. We'll get you settled into your new assignments as soon as possible. For you, Bobby, that includes... You will be scanned as you enter the city. Please keep moving. Okej, vi blir skannade. Daniel sitter också och spelar samtidigt. Njuter du, Daniel? Hur långt in är du? Så det är rätt häftigt hur stor staden är. This is New Atlantis Transit, or the NAT. It provides free transportation throughout the city. We can take it directly to the Mast District. Mast District, vi åker. Detta känns väldigt Mass Effect av någon anledning i den animationen. Jag vet inte, vad säger ni? Captain, Constellation will be waiting for you at the lodge. Tjusig hatt. I'm so excited to see Tony after work. Okay. I wonder if I'll miss New Atlantis when Tony and I leave. No, probably not. Anything you recommend doing in New Atlantis? Well, that depends. Are you a foodie or a shopper? I'm a foodie. If that's the case, you have a lot of options here in New Atlantis. Dawn's Roost is probably the fanciest. They have great steaks there. But I'll be honest, I'm more of a chunks girl, and my boyfriend and I can't get enough of Terra Brew. Terra Brew, okay. Take care. Blir det vatten på kameran? Jag tror inte det, Jonas, om man hoppar ner i first person. Vi kan prova, här finns vatten. The water is quite aesthetically pleasing. Or so Barrett has told me. New Atlantis relies on advanced hydroelectrics for most of its power. We just need to convince her that President Abeyo isn't the same as her predecessors. That an adversarial UC is a thing of the past. Working at the Office of Interstellar Affairs is even need to honestly be my involved? dream job. Här har vi en intervju som pågår. Just det, hoppa i vatten. Vad gör jag inte för er? Nej, inget vattenstäng. Är du glad eller besviken?
Jag tänker att detta är också någonting som jag delar med mig av i mina tips, men det finns inställningar som gör att man gömmer sin hjälm och rymddräkt när man går i områden där de inte krävs. Och vi vill ju få se lite av FZ, eller hur? Ja, Daniel, du kan vara i världsklass. We may be in a Fortfarande första piratbasen. but Constellation is an eller hur? entirely neutral entity. Njut av Mass Effect och sömnen, Björn. Vi ses snart igen. Nej, men för mig gör det inget att det inte stänker vatten. Det funkar. Det är ingen viktig detalj för mig. Here we are. The lodge. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us inside. Okay. I am capable of carrying additional supplies, if necessary. Captain, everyone will be in the library, just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. Oh, please. Ridiculous. Coolt ställe. Snygg estetik. What I'm suggesting is so outlandish. All the phenomenon we see out in the... We appear to have a visitor. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? Pirates attacked. Barrett asked me to deliver the artifact. I see. Vasco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neo. Oh wow, han är inte så snäll But mot that oss. didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? How many times has this happened? Who else had these visions? Vi börjar med en fråga istället för att We think svara. it's anyone else who pulls one out of the rock for the first time. Why? We're not sure yet. So if you wouldn't mind adding another data point. It was lights and music. Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. There. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. But honestly, Country, if you expect us to believe in fairy tales... If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? Sen att det finns fler bitar. But gentlemen, can we please focus? Noel, I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have... The artifact. If you could place it on the table here. Vi kör. Kaffefiltereffekten. Jag tror det är så grafiken ser ut i spelet, Oscar. That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only two of them at first. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arguing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves that... Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Country? You're on, Walter. Snyggt, ser coolt ut. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting. Now, would it?
Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? You want me in the constellation? What does that mean? What's expected? We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. How much do you know about the artifacts? What are they? Individually, they're just odd hunks of metal. Another oddity from the uncharted reaches of space. As to what they are, what they're building, well, you'll be part of solving that puzzle now. Okay. This is a little much. I need some time to clear my head. Fair enough, but you need a place to stay in the city, right? Why don't you settle in here? We owe you that much. Come find me when you're ready. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? Ja, tack. You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. Level up! Ding, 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 ding! Kan du säga FZ.se? Visual Quick, du ska inte bli avundsjuk på mitt hår. Se på det så här. Du har kommit längre i din utveckling. Du har kommit längre i metamorfosen. Jag är bara i mellanstadiet. Ja, ibland är det lite botox-känsla, men det är ändå mycket bättre än tidigare Bethesda-spel tycker jag. De här ska man inte missa. Pamphlets. Där får man nämligen permanenta uppgraderingar på sina karaktärer. Till exempel den här. Mindre fall damage. Alltid. Det låter ju väldigt bra. Jag vet inte om vi faktiskt måste läsa dem eller det räcker att vi lockar upp dem. Är det någon i chatten som vet det? Vi fick ett nytt sånt här booster pack, constellation pack, basic boost pack. Det vi har är redan mycket bättre. Jag tror vi behåller det istället. Eller 39, nej det kanske nya är bättre. Vi kanske ska se ut som en constellationer också. Lila hår är höjden av evolution. Lila hår låter som en bra färg. Här har de liksom någon form av trädgård. Macka. Tack. Hon sa att vi skulle känna oss som hemma, så jag tänker att vi ser till att känna oss som hemma. Feel free to help yourself at the bar. I don't drink, but I feel like if I did, You mind putting your now would be a signature good on time some for one. documents? The money-related kind. Are you doing okay? I'm not sure anyone really asked yet. Don't want you to think we're focused Speciell on the mössa han har. artifacts and Du får nothing lära else. känna den här killen. You matter too. You've done something really significant bringing that artifact here. I'm Mateo, theological scholar by trade, but now, well, an explorer like you. It's really good to have you with us. Okay. What brought you to Constellation? Well, there was some overlap in interests. I'd spent years searching for religious relics from human history. I had made a really incredible discovery, only to lose it to a greedy corporation. So I tried to steal it back. In the process, I met Walter. Turned out he owned the corporation. After a long talk, we realized we had a lot in common, and I was invited to join Constellation. Jag visste inte ens att det fanns svårighetsgrad, Jonas. What do you make of the vision I saw? I'm not gonna lie, I really wish I could have seen this for myself. It's hard to judge otherwise. Both you and Barrett saw something. I don't think that's a coincidence. Did it feel like it was trying to tell you something? I don't want to necessarily use the words divine revelation, but, you know, if the label fits. I know it's important. I can feel it. It has to be.
right? All of this is connected. We just need to figure out how and why. We're gonna get to the bottom of this. We just need more data, which means more artifacts. Okay. All these artifacts came out of caves? Second one was on Kazal, buried, the same as the one you found. But the first one, right under our noses for years, sitting in storage, masquerading as an oversized paperweight. Can you imagine potentially the greatest discovery in human history collecting dust? Take care of yourself. Ja, men nu är det ingen pistol uppe. Nu har jag beter jag mig lite bättre. Yes, even the kid. Well, I suppose calling you a rock breaker may have been a bit out of line. Han ska be om ursäkt. Nice. I've been called worse. Still doesn't excuse it. My frustrations lie more with Barrett. Not the first time his shenanigans have jeopardized one of our ventures. Not fair of me to take it out on you, especially since it would seem he made the right call this time. So, let's start over, shall we? Walter Stroud, CEO of Stroud Eklund, member of Constellation, Eklund, väldigt svenskt. Off times grumpy old man. Welcome aboard. Okay. Glad to be here. By the way, in addition to a place to stay, the lodge has a wealth of modification and research equipment. Spacesuit customization, pharmaceutical manufacturing, testing alien substances, the whole thing. You can even fashion industrial pieces for large-scale projects, if you don't mind extracting a few raw resources from a nearby planet, that is. I'm a fan of self-reliance, so I encourage you to make use of the tools we have to build. Så detta är verkligen en bas där vi kan göra det vi behöver. What's your role in Constellation? Me? Why, I'm the wallet. Someone has to fund all this, and all my success in business doesn't mean much if I can't put it to good use. I don't pretend to have the daring of Ms. Morgan, or the smarts of young Matteo, but I can make sure that they have the resources they need. And as you've now seen, those resources aren't being wasted. We're onto something big here. What kind of company is Stroud Eklund? We're most well known for ship manufacture. No expense spared. If you want the best and can afford it, you choose Stroud Eklund. Unfortunately, our success means you'll sometimes see Stroud Eklund ship modules on less than reputable vessels. They covet them. The bastards. I've tried to convince the United Colonies we can help in that regard, but they're married to Deimos Star Yards, and those old salts are stuck in the glory days. Okay. This isn't where I expect to find a CEO. Funny thing about companies, you build one sturdy enough, it doesn't need you there all the time to prop it up. Stroud Eklund functions quite well on a day-to-day basis, leaving me time to devote to more esoteric pursuits. For years, I was captivated by the writings of Constellation's founder, Sebastian Banks. I finally decided to do something more than admire from a distance, and so now I call the lodge home as much as anywhere else. Do you think the vision I had means anything? Up until very recently, I'd likely have dismissed it as, I don't know, hallucinations. But now, I'm not sure what to think. I don't suppose you have a history of this sort of thing, do you? I've never seen anything like that in my life. Yes, I imagined as much. Barrett expressed something similar in his own unique way. I'm no scientist. I leave that to the likes of Barrett and young Noel there. But I think we can all agree there's something unusual going on here. Frankly, this is the most exciting thing that's happened in years. Until next time. Until next time. This is all exciting, but there's really a lot of pressure on us, isn't there? Walter, I hope I'm not overstepping here, right? You don't
Då kommer vi upp där uppe. I hope you are satisfied with the quarters. De sa att vi skulle känna oss som hemma och liksom öppna och titta fritt. Godnatt Wanderers, ta hand om dig. Kul att du kom förbi. Det här skojar man inte bort. Det här föreställer jag mig inte. Kolla in. 2 dates for Darla. Är detta mitt rum eller är detta någon annans rum som jag just nu tömmer på godbitar? Jäklar vad stort det är. Det är en inlåst dräkt men det är svårt att låsa upp den. The well. Då kommer vi ut utomhus. Är det någon bakdörr tror jag? Kloaker. Friskt och härligt, eller hur? Men hur stort var detta här egentligen? Kolla, cooking station. Constellation mission board. Ser ni? Här finns det Constellation-uppdrag. Kul. Farligt. Sånt här tar ju alla och så gör man dem och så kommer man aldrig vidare i main quest. A mission to locate a planet trait is the most challenging survey mission. You will need to search an entire solar system for a planet that has the target trait. Locate planets in the target system that have traits. This is indicated at the bottom of a planet's info card on the star map. And surveyed planets will have the unknown traits. Vi tar väl alla? Eller? Planet survey progress is shown on the planet's info card on the star map, and also in the scanner when on the planet's surface. For planets without life, scanning a planet from orbit may be enough to complete the survey, but most planets require you to land and explore more thoroughly. Cool. Industrial workbench. The industrial workbench allows you to create basic manufactured components, which can be used for building structures for your outposts and crafting mods for your weapons and equipment. The raw resources used for manufactured components can be acquired from planets and moons by starting an outpost and setting up resource extractors. More advanced manufactured components can be created from fabricators at an outpost. Adaptive frame. Vi vet ju inte vad vi behöver här just nu, så jag tänker vi kanske inte ska bygga något just nu. Men coolt ändå. Visual, sov gott. Tack så mycket för att du kom förbi och tog hand om dig. Space Suit Workbench. Ooh. Kan vi liksom bygga mods? Eller är det sakerna vi har på oss? Mechanized Deep Mining Suit. Aha, här kan vi installera mods. Ballistic Shielding, EM Shielding, Energy Shielding. Vi har ingenting, vi har inte komponenter nog till det, men coolt. Och vi kan byta skin också. Nice. Vi har en Weapon Workbench. Känns ju också kul. Kunna ta sina favoritvapen och här ser vi liksom, detta känner man igen från vissa andra spel, eller hur? Vi kan sätta på andra vapen för att göra dem bättre. Suppressor, Muscle Break, Compensator, där har vi det, precis. Coolt. Detta skulle man ju vilja sitta med i lugn och ro och titta på sen, eller hur?
nörda sig in i. Nice. Shotguns på väggen, de tar vi med oss. Alltså om de bjuder på vapen, då får man ju ta med dem. Här kan vi göra bandages. Vi kan göra immobilizer. Vi gör väl lite bandage, eller vad säger ni? Någonting måste vi prova crafta. En immobilizer. Man får lite XP när man craftar. Kul. Bra att man blir belönad för det. Cooking station har vi inte gått in på än, men jag antar att det förklarar sig själv. Mat som kan buffa och hela. Nice. Så har vi research lab. Hur är det med er? Man kan ju ofta spela igenom hela sådana här spel utan att lägga någon tid alls på detta. Är ni sådana som inte lägger någon tid, eller är ni sådana som gärna vill crafta och bygga och prova själv? Här har vi ju material available. Optic and laser mod, grip and stock mods eller barrel mods. Om vi tittar lite på barrel mods, då måste vi stoppa in järn, nickel, sudden development, remaining progress. Okej. Research progress overflow will be distributed through other aspects. Aha, vad kul. Så då blir det någon form av bonus. 100%. Backar vi då? Den är klar. Okej. Man kan också tracka ett projekt för att antagligen kunna se sakerna man behöver. Jag känner att nu får vi ju forska på så hårt vi bara kan, eller hur? Lära oss det vi kan. Alltid på crafting, säger Storkamp. Känns som att det finns hur många sidsaker att göra som helst. Vips har det gått 10 timmar och man inte närmar main quest. Det händer mig hela tiden. Det känns verkligen som det. Det är ju någonting som jag personligen älskar. Hur känner ni inför det? Här har vi dekorationer eller manufacturing. Manufacturing känns ju värt att lära oss. Iron, det har vi. Sealant, det har vi. Decoration, robots. Discover how to construct the garden minibot, sanitation minibot and engineering robot at outpost. Här forskar vi hårt. Zero wire saknar vi nu. Känns tufft. Kan vi också forska lite i mixologi. Hur vi blandar saker, hur vi får till drycker, maträtter, old earth cuisine. Saknar red meat. Testa allt. Gillar sig så när det är loss. Jag förstår det. Fördelen med manufacture är ju att det blir nice sen i mods. Ja, jag tror att jag gillar manufacture redan som det ser ut. Jag får fördjupa mig sen. Nu vill jag bara gå in och småpilla lite. En liten takterrass. Inte vet jag vad man kan göra där, men tjus. Men frågan är ju... Står inget där. Det finns sån här... Är de där till för post eller vad är de till för? De här utsmyckningarna, jag vet inte. Vem bor här? Här är ju massa pengar. Jag tar dem skamlöst. Oj. Okej. Oj. Alltså... förvirrande med de här dubbeldörrarna, men det verkar ju finnas
Här är något delade toalett. Detta är väl hans rum får man anta. Riktigt hackerrum. Ett lager. Man skulle vilja veta vem som bor var, men vad tror den här basen är? Är den inte jättestor? Weapon case inaccessible. Det är nästan svårt att orientera sig, tycker jag. Ett litet konferensrum. En skrubb. Okej, nu är vi igenom det. Sen så har vi baren. Där har vi en till cooking station. De sa att man kunde ta någonting själv i baren om man ville. Det var nu bara som de sa. Jag hittar ingenting här att dricka. Wow. Okej, då har vi tittat oss runt lite. Ska vi snacka med henne och berätta att vi är redo. So, are you ready to get to work? Or was there something else? How well known is Constellation? I don't know what you've heard, but I can imagine. First of all, I think you can dismiss any stories about us no longer existing. I don't believe in smearing our name everywhere we can. Exploring the universe, charting the unknown, that's what counts. Besides, having a little mystery gives us room to maneuver. A fixed reputation could fence us in a lot of ways. What do you know about the artifacts? Not much, but you've seen them for yourself. It doesn't take a lot to realize we're dealing with something extraordinary. Just what that is, we'll have to figure out. It's what we do. What is Constellation? Like, what do you do? We're explorers. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. We just take that a little more seriously than others. We were founded decades ago by a man named Sebastian Banks. He wanted a small group of people from all corners of the settled systems dedicated to the biggest question of all. What's out there? These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Okay, I'm ready. We're going to be doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually. But a tip from the UC Vanguard sounds promising. The UC Vanguard? A volunteer force that helps defend the edges of United Colonies space. They're always looking for recruits. Lots of retired veterans and dangerous professionals mixed in with part-timers who barely have a laser cannon welded to a hull. My contact is in the recruiting office, so he hears a lot about what the volunteers are up to. Okay. So other people have artifacts too? We have to assume that we're not the only ones to have stumbled into this mystery. But most people aren't going into space looking for the unknown. They're looking for places to settle, resources to extract, territory to defend. An odd-looking rock or a single strange hunk of metal wouldn't mean much to them. That's why Constellation exists, in a way. To put pieces like this together. I have to admit that I'm excited for my first mission. Felt the same way when I started too. There's an electricity in the air when you know you're about to uncover something. But it's not just that. I want to take this opportunity to see how you handle yourself, and for you to learn more about us. I'm going to be sticking with you for this. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Got it. You and me until we get the artifact. We'll need to head to Mast.
check in with the Vanguard recruiting office where my contact works. And listen, whatever you were before or whatever you do once you're out there, I don't care. So long as you don't bring UC security to our doorstep. Every member of Constellation is their own conscience. Understood? Understood. Good. Det där gillar jag. Vi får liksom sköta vårt själva. Vi behöver inte bete oss på ett visst sätt bara för att vi är del av Constellation, utan så länge vi liksom inte äventyrar deras grejer så kan vi lösa saker som vi vill. I honestly can't imagine being anywhere else. I'm glad to hear it. You could have done just about anything. So it's important to me that you feel valued here. Okay, maybe not every single day is a dream come true. But the work we're involved in, the discoveries we're making, it's all worth it. As much as I love uncovering new questions, Snyggt hur de vänder sig till den här dialogen på vägen ut. Ska vi prata med Noelle? Vi har inte lärt känna henne. The artifacts, I mean. Sorry, this must all be a little overwhelming for you right now. I guess a lot overwhelming, now that I think about it. I'm Noelle. It's really nice to meet you. And thank you for bringing the artifact to us. Sarah said something about a place for me to stay. Planning on sticking around then? Good. I think we can find a spot for you. And along the way, I can give you the very abbreviated tour. Right. So you've seen the library, obviously. Okay. Walter is quite proud of the collection. Då fick vi en tour som vi precis har varit och gjort privat, men vi får väl bara haka på. Out the doors there. If you need a moment of quiet contemplation. Emphasis on the quiet part. At least usually. Let's head upstairs. Okay. Sebastian Banks, Constellation's founder, had this place built decades ago. It was a big to-do at the time, but most people in the city have forgotten we're here. I am at your service, Captain. Nice, han kallar mig kapten. Alltså jag tycker det är så sjukt snygga miljöer här inne. Bra grafiskt också. Oj, det verkar som om någon har stulit något här. Oj, hur kunde jag missa den? So this is the bar. Usually no tender, so help yourself, within reason, of course. Now let's see about that room. You're in luck. We were almost at max occupancy already, but there's still one room up for grabs. It's been nice having the place so full. Bara ett rum ledigt och det är skrubben. Där bodde en kille innan som kallades för Barry Totter. Men nu är det ledigt. Nej. Vilket rum ska vi få? Är det där sakerna var inaccessible innan? Okay, this will be you. Common room on one side, so that'll be quiet, and Mateo on the other side, so maybe a little less quiet. I'm sure Sarah has something planned for each of us, so I'd better get back to it. Don't want to keep her waiting too long. Enjoy! Moby Dick. Lite klassisk litteratur som har följt med in i framtiden. Storage. Chronomark Watch Case. Oj. Ja, men det ser väl inte så farligt ut. Du har ett eget rum. Se till att skaffa ett rejält lås. Ja, här har ju varit en tjuv. Så det får vi göra. Woo. I hope you are satisfied with the quarters available to you. Nu ska vi ut på äventyr. Och se vad som väntar ute i rymden. Vi ska spåra en artefakt som är försvunnen. Och jag tror att detta är ett bra ställe för en cliffhanger. Vad säger ni, mina kära FZ-are? Men det känns lovande. Det här har ju varit en utmärkt start. Mysigt att sitta i lugn och ro och bygga F-Star tillsammans med er. Och
Jag tror verkligen på Starfield. Personligen så tror jag verkligen att det här blir bra. Ja, det kommer säkert finnas lite buggar. Ja, det kommer säkert finnas lite stela ansiktsanimationer. Men jag tror att man lätt kan njuta och förlora många timmar här. Betyget, mitt personliga betyg kan jag inte sätta. Jag måste spela många fler timmar för att kunna sätta ett betyg. Men det ligger nog åt liksom det övre, vill jag gissa. Jag tror att det här är ett spel som liksom ligger helt rätt för mig. Det är så här att vi kommer kasta upp massor av Starfield-grejer som ni märker, både på FZ.se och på vår YouTube. Det kommer komma filmer med tips och tricks och idéer och genomgångar av saker i spelet. Missa inte dem. Ni kan också gå in och kommentera av er om kvällens stream här. Kolla in vår YouTube-kanal. Där finns redan en bra video för er som ska kasta er in i Starfield. Och imorgon blir det stream klockan 8 igen. På söndag blir det också stream klockan 8 igen. Vad kommer vi streama? Vi kommer streama Starfield. Ni vill ju inte missa FZ:s rymdäventyr. Jag tror att jag kommer spela på en del off-stream för att ni ska kunna få se vad som händer lite senare in i spelet. Kunna ladda lite sådana sparfiler och låta er se andra delar. Det sägs ju att spelet först börjar efter, vissa säger 4 timmar, andra säger 10, andra säger 50. Vi får se. Ta nu hand om er allihopa. Vi ses snart igen. Godnatt.